vi har tidigare stämne och vannade känna det tidigare till det. Välkommen att rösa dig. Justens kärlek stunder här. Du ser upp mitt i halsens styrk. Jesus, du halsens ljus dina upp. Du ska samla dig tydliga upp. Skojna med. Skojna med. Skoj, Jesus, skoj. Fint vårt land vi. Du häver plats. Anden plats. Görs du se du i brand. Flöje och lång. Stärker strejmar. Av varje tøyne fred. Vær god. Kvar går myrsken og ljus. Vill du ta sen in i löjden. Skuggon ur utan ljus du går. Fröja kom till blåvått med hever. Vänjing lärdom och uppgav du djävul. Skojna med. Skojna med. Skoj, Jesus, skoj. Fint vårt land vi. Du häver plats. Anden plats. Görs du se du i brand. Flöje och lång. Stärker strejmar. Av varje tøyne fred. Värst du god. Kvar går myrsken och ljus. Så vi kongliga skin du skoa. Lät jag få av vår slug. Att boa. Sprälla dörr tøyna luik där vår geras. Lysa torm som i dig skugga feras. Skojna med. Skojna med. Skoj, Jesus, skoj. Fint vårt land vi. Du häver plats. Anden plats. Görs du se du i brand. Flöje och lång. Stärker strejmar. Av varje tøyne fred. Värst du god. Kvar går myrsken och ljus. För Sinja för Sanjaren för Vitsbor från Björk Norrnastove. Sinja först lampe värdet det sanger som Ebenezer i Sundskorf alltså. Ja, det känner. Jesus sätter taket. Är du krossens bøyn och bär. Alla mina synd och skam. Och i kärleka. Och nöje dyra bär. Kärleken och
Så er en bjørkjemmer, synes jeg vet, Jesus Krist. Jesus Krist, nu hugsi jeg offertøy, du gavst det til degen, gjørdes til skål, men gav fer, du gava hever gripe med, og så hon grupur med nu. Og så hon grupur med nu. After nu hitchi at han krossum te bær. Ei muktur av nøy i hjärsta vendest du i mer. After et her tatje, after vil et djeva mot nu erst du och flyttur till ta hagstugur himmelsens kongur och kött ska stad men ajör det kan det ösne glädjas att hon kan halda mer nu att hon kan halda mer nu after nu hitchi att han krossum te bär ei muktur av nøy i hjärsta vendes du i mer after et her tatje after vil et djeva mot Tærle sige tak, tærle sige tak, tærle sige tak, muy god. Tærle sige tak, tærle sige tak, tærle sige tak, muy god. After nu hitchi at han krossum te bær. Ei muktur av nøy i hjärsta vendes du i mer. After et her tatje, after vil et djeva mot lui. Yes, det er vel, Bjørk. Ja, godt kveld. Ikke med du ventes nu. Du bare drøste. Ja, jeg føler meg. Jeg vil ha sant at hos fra for jeg kom følge, men det er alltid godt at kunne vittna om sånne her avfrelsere. Jeg er oppvaksen i Nøyme, her som jeg alltid har hørt og lært om god. Men jeg kom så til jeg skilja at det var ikke nok at bare foreldrene kommer til å jobbe godt, men jeg måtte jo også selv det gjennom støve. Vi leser også i Johannes 3:36 at han tror at sonen hever av et liv, men han og ikke vil loja sonen skal ikke søge løyve, når vrøye gods ververande i vronen. Og altså det er at vi er langt fortapt, jeg var langt fortapt, og jeg var synda nei, men jeg fann fri og kvile, og jeg lyfte om gods, ville som et eller annet, og
Rombrandon tutje nutje tutje at her tog vi munnen og gjort Jesus som Herre og trus i hjertan om er god røsjan opp fra en deg så skal du være frelser. Tog vi hjertan om tror en til rettvise og vi munnen og gjort en til frelse. Og bare vi har trykva så kunne det alltså få ett nytt liv och god frälst med. Jag var inte när jag blev frälst men jag vet att det är det så jag vill läsa sån vers ur Bibeln och det hjälper oss när jag var bia för man är vast och men jag har väl som agent I minns att jag också har be så mamma och jag minns det men det är ju väldigt gott att det var så först tror jag att så har vi faktiskt handlat och på det som jag har hört om men det var för ni var också 15 år och ni vet att det för att huxa morgon tills nu att den ordentliga personliga tryckven kom att jag ganska också i morgon att läsa att ganska bön och läsna vill det mer att ha och god vakt med andaliga eller så vis. Ju bättre jag kommer att känna Herren ju mer sa jag hur vi har i bruk för honom. Det blir mer klart för mig att jag kunde inte göra samma för han som han är just för mig men att jag kunde välja att leva mitt liv för han. Så väl som kom till alltså det vill inte alltid gånga så där väl men Herren han är onkat switch mer så att mer ofta switch han och han har alltid varit trofast. Ja, om jag ska säga också som ganska fyllt nek med min andal i livet så är det att jag har alltid störst alltid varit benchen och jag vet inte men vi läser i Filipperbrevet 4 och vers 6 att stor i omkom 4 när det är ötlån till som tid inte komma fram för god och i allkallan och bön vid tök. Så ska fri gods som styr upp om allt vid varvarda görste tyckare görste och hoxande tyckare i Kristi Jesus. Och det är som sänder och i Södna Korintbrevet kapitel 12 så från nutje men han säger vi med nej mun är här nu mycket till kraft mun vi fullkomna i vojklöga tog rosi är mer helst av vojklöga munnen för kraft Kristus är kan kvila av mer och tog har vi gott med vojklöga vi ringar vi för och nej och jag sök någon och engest för Kristus är skuld till det är vojkor är ju stärskor och det har vi ju snabbt från det av att det är ganska röjna för en själv eller så gångt det inte alls så väl men det är ganska mycket med för Herren och så får han lov att virka. Ja, jag vet inte hur jag bara ända vi att läsa sista vers ur Isaias kapitel 5 och vers 6. Ja, löjt till Herren medan han är att finna. Kattliga han till stunden är ner. Amen. Tack för det, Björk. För jag syns jag två sjanger för att tala från Egan just eller JJ han reagerar så mord han kallar en JJ allt. För jag syns jag har mält fast visst.
Moin tidsjes voi Kristus heldur fast Frosting herjar motus voi Han heldur fast Orsti og jeg verja bor Kjenne kvarja last Og hjärsta fyllt av sorg Han heldur fast Han heldur fast Han heldur fast Tui mui min og älskar mig Han heldur fast Fröje Guds i frälst i Kristus heldur fast Kimstorn så han bär Han heldur fast Rösta bats du fjågar han Hot i tjäta sast Dors kättor hitta veran Han heldur fast Han heldur fast Han heldur fast Tui mui min og älskar mig Han heldur fast Fyren med sutt liv han gav Kristus heldur fast Utstriga mot skuldar brev Han heldur fast Trestur färden som mot säl Gängi honom nast Kommen heim han suttjas där Borstor bort min last Han heldur fast Han heldur fast Tui mui min og älskar mig Han heldur fast Han heldur fast Han heldur fast Tui mui min og älskar mig Han heldur Yes, synja krossen är. Jesus haft mer vid tun kross Här en kälda flöjer Som fra synden rönsam ner Sorg och bøyn och gröjer Nästa vers. Här vid krossen skälvande Du och Herre fast med Här vid tøynon kärlöjka Fast till tøyn du bast med Krossoren
Som fleste tykker å vite, så var det slett ikke meningen at jeg skulle komme hjem. Reien Sverson skulle komme hjem og have seg ungdomssamsmøtene. Men så ble det så at det ble ikke tilkjønne for å komme. Og så spurte han om jeg kunne komme fire igjen. Og så du coachen til Heidi Reien, Kathy og Heidi Reien, og så sier jeg, hva er det hva det her, altså? Altså, det Reien kommer til hever, han musiker, og så sanger, og han gjør sånn sang til stevnene, og jeg var ikke tog, altså, det var en størst skuffelse til de unge, hvis jeg kom i stedet fire. Så sier Heidi, ja, men du kan godt spille akkurat for dem, alltså jag spelar alltså radio till det alltså. Så fick de övertala mig till att spela blockflöjt för dem ung. Och så jag bort så gör det höstkvällen. Jag finns en blockflöjt. Så fick Peter Gerald kom upp, han började öla flotta gitarren och så får jag hållt det där och det var också synd med unga, det såg det krympa ut här alltid. Det här är det helt tycker jag kände inte den gamla mannen ner som är en sväck. Alltså äldre han väl det är flott alltså. Så det var jag inte så stolt att ta hem det. Väldigt stolt att mer så direktioner så ta hem och det visste inte att det var jävligt poängligt att så ge det alltså. Så jag spyr jag stävna. Men det är inte mer till sövnen till och det är att när vi pratar om så sa de, ja, men hon kan blockflöjt. Jag har ju alltså, hon kan inte spela vi. Så Megan har en blockflöjt, men hon visste inte kvar vär. Och så säger Megan, som är Trisha, som är tjejer, att hon är en munnarsp. Hon skulle göra munnarsp med sitt spel. Så hon gav mig så munnarsp och var så öjliga spänt att jag skulle komma hem och spela sig munnarsperna. Så sa jag, får inte sväcka munnarsperna. Det är så att nu funnet vi det så gå flöjterna. Så jeg spalte fløyten, og så hoksa jeg kom tankar om det, at hva skal jeg komme hjemme til? Og altså, Trisha, hun ikke glemt det. Så Trisha fer at spyrja, hvordan gikk vi munnharspene? Og jeg hoksa meg sånn, altså, ok, hvis jeg spiller munnharspene, en djelsk om 8. og høstgårdsmøte, det kan man være sånn borte, men djelsk om møte, så fornær meg folk. Så det blir omgang jeg tås etter sånn og kvart på testet, så jeg fer, altså, til meg at jeg men alltså det här som är att det står inte mer att jag kan inte förnärma tycken eller förnärma Trisha. Så i halt vad ska jag halt för förnärma tycken? Vinn finner jag. Här är det mig. Men i halt man väntar hända vägen. Ska pröva? Att det blir sankom säger, va? Det är alltså med minnas till alltså mer han röjner. Jag släcks för andra på det. Men pröva. Vita? Gott det där. Jag kan inte gå ha lapparna på. Okej, nu är spalta. Så nu kan jag kvartla Italien och se vi jag klart. En för att göra nästan sån gott. Så nu kan jag för åter till Italien. Vi går sammanska och ser vi Trisha. At Abbe spalte munnharsby av møten og vi munnharspen til henne, så kan jeg gjøre henne munnharspen at vi gauar samvisk. Så det nu føles han ikke bedre. Det som vi har tås om dette vikskiftet det store bøyene at færre ut i Atlant Høyme. Nå, vi tar tås av det grunnet av Matteus 28. Høstkvölde tås av vi om, og tid unge minnes det, færre kvæt, færre nian av fjallet. Det var Matteus 28, 16. Og så frutja kvöldet tåsa vi om færre nira knøyene. Ok? Og så i gjørs kvöldet tåsa vi om færre ut i heimen. Det var vers 19, 18 og 20. Og i kvöld færre vi tåsa om færre vi honom. Og til grunn av 17. parsten av Matteus 20. Nå her skal nok, ja, jeg er av her, så. Hver, og vi vil lese her, i 17. helt av Matteus 28, vers 20, og, sier han, vittikon atlar deir luika til
enda tujaren der. Så bara Lukas man repeterar Lukas center, han säger färre första där vers 16 färre öll. Färre vers 16. Så då som höskvalde färre och sejan färre och så vers 18 till 20 höskvalde färre och så i kväll där det färre vi honom, färre vi honom. Och han säger här, och vittekon alla dear lojka till enda tujaren där. Det har vi tagit som ett här att Herren vi och det är faktiskt på trutja matar vi kan se att Herren vi och och det att vi vet att Herren han är alla stjärnor. Han är alla stjärnor och tujar alltid han vi öll han är alla stjärnor ja till en mate och en annan är det att David har sett all det dockra Jesus som frälsar okkara. Så kommer han fäste bygg vid okon och på tammatan är han alltid vid okon. Han kan alltid veta att Herren är vid okon. Men så är det en tredje mat han är vid okon och det är att han är vid och i tog som vi gör. Han hjälper okon och han stolar okon och i tog som vi gör för igen. Och det här som tredje maten är för särskilt för att huxa om i kväll att han säger att ta och i tid akta med. Ta är för vettekon. Det är för könsamöd. Är färre att virka vettekon. Och det som Hudson Taylor säger det han för till Kina som trupar. Han säger att Herren har sagt vid mig att han atlas till Kina han blir med komma vid sig. Det är att han Herren. Det är att Herren har sagt är färre och jag bjöd den komma med mig. Han verset börjar vi han säger och vittegna alla det. Det som att nog strengt omsatt det som man faktiskt säger här lust lycka. Där vi då så folk och lycka som att det fänga det så lust lycka. Säger han. Vittegna. Okej? Ich glömma det säger han. Och ett annat som är så verset här är i halvt det nästa slide här på. Ja. Då börjar det för här på det. Han säger vittegna. Och av fromman och italienskt till det samma kvar man du teker att du säger och sagt när du säger Jerry här eller han Jerry här att det här jag glömde ju först gå för pronoun för det är jag kan vara för förnamn det förnamn det blir pasta sagt någon så du behöver ju se förnamn och du ser bara alltså så till och visst du kör förnamn vi så lägger du särskilt en dent av det som säger vi örn till som är vittekon. Det är det som ständer här på. Det som Jesus säger att han säger bara vittekon men han kör förnamn vi här på en som alltså som har fått allt valt i himliga gör. Och inte minjen vitter. Öliga gott har gott folk vissar. Ja? Som folk kanske gott att det inte kommer vi. Men har det rötte folk som vissar till öliga gott. Och det som Jesus säger vi är att det är som är färdigt kommit till kom. Och ett annat som är så spännande visst här är att han säger inte att det skall vara vet kom. Han säger är vet. Inte det att ena för kommer ut här på så är det här på en vitt nej. Är point nu är vitt. Och jag nämnde just med de unga att missionsboje här säger han att det som dreier sig om är att döpa dig till navnfärsen sån och så håller andas och andra men att det att vi alltså en tryckvant är knutet till fären sonen och håller andas. Det är inte bara att han är lärd att göra något ting och lärd att checka sig väl och såna. Nej, det som vi gör är att vi hjälper folk att knyta sig att han är Herren. Att binda sig till Herren. Det är det som det dreier sig om. Att bara att ha ett arbete som gör att folk blir skicklig, det hjälper lite. Det som det dreier sig om är att vi upplever och känner till att vi har samfälla vi han, att vi avspeglar Herren själva. Och så för vi är här och han säger vet att är vettekon. Och då verset du hickar jag Matteus evangeliet att det här att han är vi och kon, det går alla vi en jökne bøkene. Nu julen är kommen och vi får ofta höra det verset här på. Kan vi läsa Modgen i Matteus 8:23. Modgen skal være vid baden og jeg son, og navn hans skal være kallet Immanuel,
som utlagt kvært, God vi okkom. God vi okkom. Så bøtjen byrjar, evangeliet byrjar vi at God vi okkom. Vi kvillet til at til Kristus kom, meste at God vi okkom. Og så, som for vi så kommer, sinte for bo i mina her på kapitel 18, så det at Herren sier at her som 2 eller 3 sauna sammen i navnet munnen, i kvært, mitt og i middlom torsa, vittan. Ok? Så i byrjan av bøtjen sier han, at baden skal øyta Emmanuel, som ikke god vi okkom. Her midt i bøtjen sier han, at her som 2 eller 3 sauna, her midt i middlom torsa, og så da vi kommer til endan av bøtjen, ja, og i sørste versen, og i sørste setningen av bøtjen, at vi tikkum. Han vi okkom, ja. Og det som så øysene ligger uisne her, som er aldri så øyelig viktig at minnast, at han ikke bare vi okkom, så vi kan ha det godt. Ok? Han ikke bare vi okkom, så vi, så livet kan være sånn beheiligere. Det ligger en nekv hakre støy i det. Han vi okkom, så vi kunne fullføre det som han har sendt okkom til Jesu. Sammanhengi hva det her, at da står Jesus fram, og han sier, fær til ut, og gjør alt folk har stått lærer som min der, ta de fær ut og gjør det, så skal jeg være vitt deg om. Ikke så endelig, så tikkun har det så øyelig godt, og jo, han gjør lov bedre, det vet jeg vet, men det er ikke akkurat det som han tåser om her på. Han sier, jeg fær være vitt deg om, så at tikkun fullføre det som jeg har sendt deg til Jesus. Ser jeg dit? Og han sier, jeg vet at de får ikke klare å gjøre det sist. De får ikke klare det. Men jeg får vitt det, så de kan gjøre det. Ha? Så hesen, som negg møyra enn baden i kroppen, heter han som har fikk alt vald. Han negg møyra enn han som gikk rundt og gjør det godt i Galilea og Jerusalem. Heter han som har fikk alt vald. Ha? Han sier, vitt det, vitt det. Og jeg tror av verst at hvis vi skriver noen vers nye her på en, så gjør det noenlunde. Hvor ofte vi finner det her at han sier, jeg skal være vitt der, og i Mosebok 3:12 sier han, at da sverre Herren, jo, jeg skal kvært, jeg skal være vitt der, og dette skal være tegjen fire, at det er som har sendt det, da du har først jo det Egyptalandet, skulle de halde godstjeneste i hesens steg, eller hesens fjallet. Han sier, jo, hva sier han? Jeg skal være vitt der. Men da atter Herren sitter sammen ved Moses her, atter Mosebok 4:12, fær tog nu, og jeg skal være ved munnet tøynen, og lære til hva skal vi si. Jeg skal være vitt der. Jeg får ikke sende det sted ansamadland. Jeg får være vitt der. Han sitter sammen ved Josva her i 8:5. Onge skal kunne standa seg i møtet her, så langt som to lever, som var i Moses, så skal jeg også være vidt her. Jeg skal ikke slippe det her, og ikke være fra det. Jeg skal ikke slippe det, jeg skal fra det. Jeg skal være vidt der. Øysten han sier det samme ved Gideon her i Dommerbrødjene 6:16. Herren sier vi igjen, jeg skal være vidt der, og du skal hugga mitt i 19:9, alle som en. Jeg skal være vidt der. Og Jeremias 8:8 leser vi at du skal ikke kjøttes deg, etter Herren sier vi Jeremias, du skal ikke kjøttes deg, tog i kvært, jeg vidt her, og skal bjergat her, sier Herren. Jeg skal være vidt her, og jeg skal bjergat her. Og så da kommer nødgjøsmentet, så sier Herren vi Paulus, han i Korint, at Herren sier vi Paulus i sjøen om nottene, øttast ikke, nøy tala og ti ikke, tog vidt her, og ungen skal legge hånda til at gjøre til neka eld. Du har negg folk i steg. Jeg skal være vidt her. Og at til Herren. Han vil oss. Han vil oss. Og han får vi oss alle tøyer. Alltid. Altså, det er ikke bare firebilsløfte. Ikke firebilsløfte. Han får alltid gjøre vi oss. Jeg minnes at det var 15 noen. Det var vela balapa godene som bor i Filipsøys noen. Så det finnes en nødjan borgmeister. Og hans borgmeisteren, altså det er reallig størst arbeidsløs, faktisk nesten ingen arbeid. Det er bønder og så haft også arbeid, og det kom øyelig vel vitt av ikke. Og han lov, hvis han vann, så får han til arbeid.
Nek vi arbeider så nega, og så han vinner, og jo, han har lyfte, og mann og morgen skulle alle mennene kunne arbeides. Øylig spent. Om alle arbeides, hoa går og arbeider. Midt i kjem borgmesteren vi pengen og sier at dette var alt. Det er alt igjen. Han heiber penger til at det kan arbeide middags og en av dagen, og så var det ikke mer enn det, altså. Men at her er ofte det som heimeren er bjåk. Arbeid til middags, mann av det. Og så har vi heim ikke mer. Det som Herren sier vi åkken, han sier, vittekon. Vittekon, alla deir, lyka til enda tøyaren. Men du sikker her at han sier at vi, hva sier han, vi tikkon. Hva er tikkon som han tar seg vi? Det først opp vers 16 her, hin 11. Og som hikker at han skriver navn i at de nye her på en. Hvordan opplevde det her at Herren var vitt ham? Vet du helt ikke, ok, det at Herren var vitt ham, det er merker at tar for å være varter fra hæson, og tar for å være varter fra hæson, tar for å oppleve hvordan Herren gav dem en hetta, og hvordan Herren gav dem en hatta, og det gjør de Herren, men det er ikke brynt her. Peter opplevde at Herren var vi honom, men Peter enda i løyve, vi har holdt sagt i Rom. Andreas, bror hans, han var crossfester i Grekkaland. Herren var vi honom, men han var crossfester og lykka vel. Så sen til Jakob, som Sebdeus, så leser jeg Apostelsøn 12, at Herodes holdt sagt i han. Så leser jeg om Johannes, bror hans, Når Johannes ble nok stripen, men han enda så fengt jo det åttende Patmos, og han puntet nekst 17. Det var ikke slatt han. Han var vi noen. Han sier, jeg skal være vitt alle det, og lykke lente togeren der. Men det mest ikke at han får være sparter for alt mulig. Han får oppleve, det var nekst som han får oppleve løgnet som får være rævlet. Sier jeg dit? Det er ikke til at onkersvegna så får Herren verge han for ødelesen her. Jeg høymer resten av høymen, han opplever alt mulig ringt, men du har mer til, så du får ikke pjøst oppleve alt det her. Det hadde ikke bibelske kristendoms. Du får vujer her på en, du hittar Philip. Philip, han var til Nord-Afrika, og han var dripen her på en. Bartholomeus, det var helt at han var til Arabia, og var dripen her på en. Thomas, han var til India, samme her på en, han var dripen i India. Og så at Thomas er her, Matteus tottlare, og han var til Etiopia, sier de, og dripen i Etiopien. Så for langt ned her på en, tottlare så Jakob, sønner Alfeus, og da sier han var støyner til deg i Syria. Så var han som het Lebeus, han var også kallet for Tadeus, og han var støyner til deg i Syria. Og så er det Simon kananere, og det er helt halt at han var dripen i Persia. Herren sier, som menn som Herren sier, vi at vittekon alla det er. Lykke at lenda tog er der. Det mest ikke at han får være sparter fra alle steder. Og det tog bedre kjenner ånden åpne fremtiden. Vi får oppleve skuffelser. Nekva tingene oppleve ohånalige skuffelser. Og det er en veldig vittnesbord til Kristus uttekkom at det er her i kveld. Bare til at til Jotta Herren er en vittnesbord om at det er veriligt. Til skuffelsen jeg har vært så rævlig, ja. Men jeg var ikke øyne til ånder som hilde at hvis jeg tror Kristus, så skulle hette ikke ha hent, og hette ikke ha hent, og hette ikke ha hent, og skulle ikke så reelle nekva, det er kanskje 8 eller 2, men en nekva som er hent gale i løven som er, altså, god øyre verja søgne fra ødeltøy som ikke har vært verdig for, så det kan ikke passe. Det er ikke bibelske kristendommer. Nærvære Kristus er mestjer ikke at vi vil være spart for ødeltøy rævelige som kan hente mennesker. Jo, han spærer oss på alle møvelige mater. Han trakker til og verger oss på alle møvelige mater, men det mestjer ikke at vi ikke kommer oppleve det som mennesker oppleva som liv her i hjørnet. Minst da vi var i malskola, at da Arne vi førte til Filipsøkjen der, så var det malskola her, eller grømma var platt jeg var løyere til skolen. Og
Så vi granskade, alltså vi lärde ju om hur man ska lära mal och så rätt. Och de flesta av var ja, vi var unga familjer, de flesta av oss. Och jag minns vi hade ja, Heidi och Erik var födda. Och de flesta var också stöv. Vi var ju alltså ända 20 och kanske först 30 någon och ja, alltså hade böten och gör den klar till att färra ut som trooper i främmande land. Och jag minns att en mäver tog sig en möte och en nämgnon. Unge mäver, gifte mäver. Han säger han är väldigt omständig och omkring sagt vi han alltså att här är inte rävliga störst aperdar löjse att färra, han har skuld till Colombia ta mäveren, färra till Colombia. Och här är farligt att färra familjeböten här på ett, han säger han är svär att han måste att Herren ska nog ta sig av. Och så att han också på att han säger jo, självant, det passar Herren för att ta sig av, det gör han självant. Men det märker inte att vi ändliga färra vart från ödel till rävliga som hänt också. Han också säger, det var skaf som är svärhet, men ja, ju självande för Herren är värre också, men hvordan för Herren är värre också? Det vet jag inte. Akkurat kvärt det som för hänt också, det vet jag inte. Och att sätta krav till att Erik kristen och tog skal inte ringt hända mig, det var ju inte rätt till att säga. Och jag har också om det, att jag vet förut till Filipsökjan när det är 6 och fors, jag har också om trutjar unga familjer som förut till Filipsökjan, om så med tog kom till Filipsökjan där, om så med tog så vi kom. En av familjen var en familj i England, vi mötte han faktiskt bara en för en buss, men det kom akkurat som med togna och bo inte långt från här så vid var. Och en dag bryter onkel in i husen och jag ända kom. Ung mamma, 2-3 med barnen. Och i en fall där trygg var Herren var det färden till Filipsökjan där och det visste jag att Herren var vitt man. Det märkte ikke. Det märkte ikke at det ikke kunne hente. Og en annen familie som kom om sommertøy som vi kom i 2 med smadjenten, flott til Palawan, stuttarna vi flotte. Og en dag just yngre døtteren sjuk og til 2 dager og en dag. At Herren varde det mest ikke at det kunne hente. Og en 3 familie som vi arbeidet sammen vi, de var at når det var i Filipsøkjen noen år, var det en gusler. Og helt en gusler i morgen et år, og at når morgen et år, da ble mer en drip, og kona var skåtet med overlevd. Det at Herren var vitt av dem, mest ikke at dette kan hente. Vi har ångan rätt som tryggvande. Jag säger, vad är det kvärt? Vi har Herren vid oss. Allt det ringar som händer i öronen här ute i hemmen, det har inte hänt oss till ångers vägna så helt god om oss på en mat. Så vi var värd fra. Jo, Herren väljer oss, självande väljer han oss. Men det ligger en nekv herre støye enn å si at ikke ringt å hente oss. Nekv ringt fere hente oss. Og jeg nevnte han de mannen som nevnte at det er en møte, at det var skole her. Jeg har også om det 17 at mittelnæmingene her på en vart for menn, som også førte Colombia, sa han som stod seg. Førte Colombia i familien om. Og noen av 17 var det ikke en gusler. Og jeg minnes at det var som at alle heimeren bæ for dem. Jeg vet at nekk folk kom i følgen som bæ for dem. Folk rundt alle verden bæ for dem. Og hva skal hende? Det var dritt. Det var ikke bjergær. Selv om millioner av tryggvann rundt alle heimen bæ for dem. Og i flere år så var det dritt. Kona av en av mannen hon skriver i sådana bok om det. Och jag läser här att hon säger i bokene att hon säger i inledningsbokene här är det vers i sanningen som säger att han sal som till Jesus här för och fann fri och i futjende näkrant och i nema skall vi han sal som i trunne i bjarga och säl och i svitjen och i ävernar vere hon skall. Han sal som till Jesus här för och fann fri og i futjende nægrant og i nema skal vi.
Tan sal som I trunne bjarga og sæl, og I svitjen I ævernar vere hon skal. Så sier hon, med til andre bøkene, at jeg har rønt, sier hon, jeg har rønt det byggt opp tryggva til som I yngste skulle henta. Ankers vegna helt I at hei bare noen ekva trygg, skulle mæren kjammer og hinne mennesker arbeidsavinen nok om heimats. Og da ikke kom I heim, så sa jeg til som mun feil. I heis noen ekva trygg. Så sier han, hatt ikke trav til som skriften lærer. Jeg måtte lære at tryggve må være gode og myndelige hansara. Og så sier hun, at ta I lærte til, ta fan trøtta hjärsta mot fri og kvil. Ta I lærte at tryggven må være gode og myndelige hansara. Det ikke til at vi får en rigg vi har fått til å bia for oss, så nøyer vi god til at nu måste gjøre det som vi krevja. Så vi er så nek som bia. Nei, det han som har alt valgt og hemmelige å gjøre. Han styrer, han bestemmer. Det ikke vi. Og trygg som kviler i at han vi oss, en trygg som kviler ut i at jeg må si hva hender her i livet. Jeg må si Guds øvrett hvis det enn kan synast, så Herren vi. Og jeg minns atra matskolen her på at det var 2 eldre kvinner her i skolen. Bor at de ene var opphatt i gift, bor var altså ønsker, og ene var så opphatt i gift. Men hessa kvinner, mennene at de hadde vært trupor i Bolivia, atter i fjørden. Og det luktes øyne nek som hendte vi auka truporene, men dette hendte midt i 17. Hansbardet, så det er ikke annet som hendte, så ble ikke vel kjent. Men det var 5 menn som rønte noe IRA-folk i Bolivia. Og var kommet i samband med der, og så hendte også. De visste at koner visste at mennene var kommet i samband med indianerne, og så hørte han kjatter fra mannen. Og da hørte han kjatter fra dem, og så begynte jeg grunna her okkurs hent. Og hon fortalte fra her på en, jeg skrev ned at her som hun fortalte, at hon sier at jeg har stått etter at det er for en grunna okkurs gale, sier hon. Hon var en ung antja da hon hei 2-3 bøten, altså sikkert ikke hun var enda 20 noen. Da sier hon at jeg stod ansamød atanfor husen og græt. Så sier ta kom onker og i myskren noen og lod hette verset ved meg, sier hon. I åretog noen 18-20 navn herrans sterstårn. Hin rattvis skunda seg her over bjerkars. Navn herrans sterstårn. Hin rattvis skunda seg her over bjerkars. Hatta hva det mestjer kvila ui at han vimmer. Ser jeg dit? Ikke til at alt det rævlige som parster av livet her og gjør, ikke for henda mer. Men at han som vimmer av sterstårn. Jeg kan renne til hans herre. Og han skal tenke noen om meg. Og han skal være styrkjemoen. Hatta bibelsk trygg. Hatta hva det a liva og i vissene at vittikon, atla det lykka til enda tøyeren der. Det er ganske hørsta menga, men monerne mittlen bibelskan kristendom og bæra religiøsan kristendom at religiøse kristendommer brukar god til å slippe bort fra ødel til trobla. Ok? Religiøse kristendommer å bruka god til å slippe bort fra ødel til trobla. Bibelske kristendommer å bruka alt det trobla til å komme nærre god. Skjedd månen? Altså religiøse kristendommer brukar god til å slippe vekk fra den kristne. Bibelske kristendommer gjør bønt det motsatte. Han brukar alt det trobla til å komme nærre god. Og til å skilja det som Herren sier at jeg skal være vittig om alle det lykka til enda tøyerne. Han sier jeg skal være vittig om alle det lykka til enda tøyerne. Alla det.
Han vi och manna där, han vi och tusch där, han vi och mycket där, han vi och höst där, han vi och frutja där, han vi och lejer där, han vi och alltid. Okej, vi kan kvila ut. Bara en liten söver här, klockan är sen där gubben. En liten söver här som sen lättare. Det är ju så jävla vårdigt, så jävla långt. Då som är till vantan och i arbetet. Jag minns en affär när vi var Katja kom i bad i Atel Blabak och till när vi var luttar och hållter östningshållna filmsöjsnom. Och så var kom en och skulle finna en bad till att ta om vi är. Så löjde det badet och så fann vi ett ankran och vi tog sig i Tagalog som är huvudmål i filmsöjsnom och säger vi löjde badet för filmsöjsnom för Blabak och han säger vi kunde till hinna så in öppna vi skulle visa där två män vi skulle visa så vi gick jökna från skån tog på framför för jag och så gäng var mittjökna från skån här tog på framför för jag men tog gänga nu det jag tar målbok tar tossa ball jakom tar vill jag av det skiljemål ja men alltså tar gänga framför för jag och så tar vi sen röjs like gänga jökna från skån så och så med gänga så såg jag att en ögon täskrötle actually hinna och hinns ju buster självan för det ska dra bakom det stora kvite fallet jag på datan för det är alltså det vidare neckfile vi talade det är så men åter okej han ska vi och alla det lycka till ända tojaren. Så läs Matteus evangeliet vi finner fler för när han talar om ändan, att änden kommer och allt det. Och han säger att alla vägen jöknen skall vara vittgång. Och jag bjöd leva här om bara. Hvis hittar Apostlagärningarna här vers 82 säger Lukas här på en hinna fyra böckerna skriva i Theophilus om allt det som Jesus förundrar ger och lära intill han det han var tidsen upp efter att han vid höjla i andan hej giv apostlen som han hej utvalt på han och det som han verkligen säger här vi och är jag skriver det här i orange farve här på det hesa böckerna som är skrivet i Theophilus han skriver om allt det som Jesus helt att göra och lära efter att han var tidsen upp. Och det gör han det? Han är vi och. Han sände till, han sände och ut, men han är vi och. Och det här han heter bøkjen om det som Jesus helt att göra i det. Och så vers kapitel 14 här i 2:22. Där kommer här kalla ut hör samman samkomna heter Paulus och Barnabas. Och sötte tajmen fra størverskenen i godhet gjørstajmen, og at han hei led i høytningen oppdyra. Han gjør det. Han får gjøre det hvordan langt. Han får gjøre det lykke til enda tøyeren. Og hvor han vi og alle det ikke tøy så vi kunne sove bedre om nattene, så vi kunne ikke være så deprimeret som det så vi være sindeklær. Det er parstret, men det er så at vi kunne utdenne det som han har sendt dere gjør. Han sier for å vite om, til tid tog jeg hører ikke gjøre det. Jeg tog det. Ok? Og jeg skal være vite om, jeg skal ikke lære av, og jeg skal virke i jøkken og tekken. Så det er vers som er damer så øyelig vel i Haggai. Og jeg skal lese det her under 12, 13 og 14. Og Zerubabel, soner Saltiel, og Josva, soner Josadak, høvedspresten, og alt det etter være falskene, hva gjør det? Til lust av etter rødt herrans godsøns, og etter tog som Haggai profeter sier, til Herren godtar jeg sendt han, og folk øtta i skod, og så ørende 13, ta seg Haggai, sende på Herrens vi folk, så som Herren har allagt honom, hva sier han? Vi tekken, det som vi tar som kvalitet. Vi tekken, og så stender ørende i 14, og Herren vakti andas i Rubabels, sånne Saltiels, landskjørende Juda, og anda Josva, sånne Josadaks høvesprest, og anda alls folksens i ettervær, så tar komo og føro under arbeid. Han sier, vet ikke alle det kvøy? Han sier det, så at ande tar å vakna i, og tei føro under arbeid oppa husherrans.
Og det hadde grunderleg fyrir kvui i Herren sier vittekon. Det som Herren ikke lærer oss i hese sammanhengen vittekon. Jeg vittekon alltid, ok, jeg vil trykke ut. Men det som tar seg på nå vittekon, så tykkon fer under arbeid som jeg kallar deg til. Alt valde giv mer i himmelige gjør, fer tog ut og gjør det, og det blir til til at jeg gjør det, tog alt vald giv mer, og tog det over vittekon, alle det lyka til enda tog det. Nå hvis jeg sier vittekon, at hva skvatt, du kan slappe av, kvila, tog vitter, alle det lyka til enda tog det. Altså, jeg var ikke hos lunge der kunne være hjelp, altså, og kunne hente jo, så. Vi tar bare temmer halda til å noen bakken så lunge, ok? Og så blir det tiltjøkene hjelp av folk som jeg må. Ser jeg det? Altså, det kan være så reale enn det som henter, altså, fortjørlig og holdt og, altså, men Kristus sier, vi vet ikke om alle togene, hvor kan han si at hvor kan det være en trøst? Tog, han for alltid er ved at han sammen. Han for alltid er ved å lykke sterskere. Han for alltid er ved å lykke viser. Han for alltid er ved å lykke tøker. Han for alle togene, det er valgte som han hever det, det er for han alle togene heva, og vi får ångan de her løvene, jeg kom inn og støve hver, og i Herren sier, hva skvært? Da jeg var yngre, så kunne jeg hjelpe der, men jeg klarer ikke langt, men jeg har ångan. Han sier, jeg vil vite, alle de lykke til enda togene. Vi vet at jeg vet 4 evangelier, og vers for sikkert Marskos og Lukas, så leser vi om himmelsverden, at han får himmels. Leser om Johannes, låser han om til han for borste fra dem. Mattias, omkersvekkene, han leipet han parsten om. Du tar som Mattias vil ha åkne fenga, ikke så nekt til at han får himmels, men det er Kristikon. Ja, han får til himmels. Vittekon. Og vi får vittekon, atler det, lykke til enda togjerene. Det er en kvile tog at jeg var ikke gjør. Som man sier, ønsker å ha min kontroll. Vittekon, atler det, lykke til enda togjerene. Togjer, han sier, færre, og hva var det vers 16? Færre, færre, niende fjall, færre her som han setter den stevne, færre lustig etter dere, og så i vers 16, færre, tog at han er Herren, og vi tilber han, og så 3 færre, tog han er finnes alt valgt i himmelige gjør, og så færre vi kveld i kveld, vi hånden, han er vi også. Og han fer at gjøre verste møvlet. Takk for det. Du sa fyrir, jeg har just. Ja, Kari kommer opp og sier akkurat nå, men jeg kan si at for åkken unge, jeg vet at vi er øyelig glad for å ha haft det her, og det er en god bådskap det finnes fra der, og det er fantastisk å ha haft det her, og skrek, ikke minst. Ja, vi får at, som vi da har lagt dette av stevnene, så har vi et så lagt dette frelsene, og hvor så viktig er at folk velger en større fjese, og at det ikke fer ut herfra, for en det har valgt Jesus som tar herre og frelsere. Og jeg aldri får si det samme til ikke at det ikke fer ut ifra, er det da finnes ikke så støvende. Vi Jesus oppklarer, eller teach meg til herren. Og vi får synge, jeg vil valgt av fylke, og vi vil nøye til å synge, ta sannsyn av hjertet.
have Jesus valt att fylja. Have Jesus valt att fylja. Have Jesus valt att fylja. Oj vändes vi, oj vändes vi. Elogen ångstig, tog fram halvdig. Elogen ångstig, tog fram halvdig. Elogen ångstig, tog fram halvdig. Oj vändes vi, oj vändes vi. Oj krossor aftan, oj krona framman. Oj krossor aftan, oj krona framman. Oj krossor aftan, oj krona framman. Oj vändes vi, oj vändes vi. Vill du oj välja att fylja honom? Vill du oj välja att fylja honom? Vill du oj välja att fylja honom? Oj vändes vi, oj vändes vi. Jo, vill välja att fylja honom. Jo, vill välja att fylja honom. Jo, vill välja att fylja honom. Oj vändes vi, oj vändes vi. Oj vändes vi, oj vändes vi. Yes, og Arne Karjum enda, så synes jeg vet Guds kærløyke at undrer. Og halte vi for røysa. Guds kärleke allt under aldrig att kan fäta. Och ett offer slår så i nånka sång. Och i dig han vill det läta. Av krossen om kvar på ina slar. Vårs fägerens vände. Min hugsan om hans nöjen var. Och i sorg mot dig jag väta. Herr Jesus, mina syndas skyld.
Ja, dåligt. Jag ska ända vid bön, men Arjen hade jag lyckats tacka för det. Nu har han tackat en gång just så. Det här pjörs inte. Dåligt att du kunde komma. Det var ordentligt dåligt. Det blir rykt och givande. Herren husik nog. Och vi tackar Toimon att jag kunde undervärda när ni jag vet det kan inte vara så nämnt. Allt som jag jobbat till och då kan det inte jobba till. Allt som jag var vi och i akatesetjänst som vi har kontakt som har bäka och gott och kon jag knallt lyskifte. Det blir ordentligt gott. Det blir läckert så gott. Och vi har köpt nek som vi har brukt. Och nek har vi i tjänst nu. Nek har vi tjänsten här hade se. Men andra är ju skönlig. Nek har vaska. Du tar ju sig nejot och rota och pynta och vi köken och mäktarna så är det tekniker och som man kan skia öll så glömmer man nöker allt det. Men det är ordentligt gott att det blir till. Det som ger det görligt. Och det som jag också om nu vi såg det ikväll det var att okra bön är att folk skulle komma när i Herren. Okra bön är att folk skulle komma till trygg för Herren. Till ädla heter det slags snittanag. Eller inte någon grund till att göra detta. Så det är okra bön. Vi tackar särskilt för tikkon som har minst lockon i bön. Fyra som tilltaget. Vi också särskilt om ungdomen nu 18 och ungdomen överhuvud att de fortsätter minnas till att be för ungdomen. Som jag kan säga, Herren är vi och alla dögna. Han är alltid vi och. Och vi måste missa modet har vi hållit det ständigt illa till. Att vi minnas till att be för kornören och också för ungdomen. Ja, så vi ända i slutna av vikskiftet. Lägger det fram för Herren. Färg, vi kommer fram för det här god. Vi tackar till Färg för när jag tog in med drocken här. Tackar för att du är så god här. Att du löjer och ber och du är alltid vi och Färg. Tack för att du är vi ett vikskifte. Och du är vi ett samkommer här. Jag ber om att du må sykna på en önskan som vi vet här inne i kvället. Och just nu, det är det som är färdig Färg. Att du ska lava ett hel och virka. Att årtukt inte ska färra fram vi. Men att det ska vi göra avväxt här. Sikna till ödlocken som har hårst ett år och vi sikna av sin sanju här som har att vi till att höjga till och upplita till här. Vi gör här ärna, vi gör här pris för att vi gör oss tog och vi ber om tunna sikning och ber om tunna närvaro för. Och just nu det ber